hit, Tage. God afton, vi befinner oss i Mjölby. När man dukar inför middag du pratar lite. Minst 60 cm i bredd per kuvert. Glasen bör placeras du på bra pissen? För tallriken i dryckesordning från huset till vänster. Besticken dukar från och in. Bra, duktig Tage. Kan man som värdig har låta tänka på. Man kan också höra. Tycker du om mamma? Skita i dem och bara bjuda på en trevlig kväll med god mat. Vi är kanon. I måndags var vi hemma hos Tord, eller Tårda. Det är mammas pojk. Han bjöd på vättenkräftor och två. Ställa, låt bli mina glasögon. Som räckte för att skramla upp 24 poäng. Låt bli mina glasögon. Aj. Vad gör du? Hur går det, Tage? Nej, nu bit.